det var ett tag sedan nu. Men jag ska nu... Jag har pratat om 5 stycken olika grejer inom den japanska kulturen. Och jag hade tänkt att prata lite om varför jag tror att det är vad är anledningarna till att det har blivit skillnader i den japanska och den svenska kulturen. Hade jag tänkt att prata om idag. Och jag tänkte börja med hur naturen har påverkat de olika kulturerna. Det låter väldigt speciellt, eller man kan säga lite långsökt, att naturen eller geografin har påverkat hur kulturer är. Men jag tror faktiskt inte det, för jag tror att omständigheterna som en kultur har haft för omständigheterna och förutsättningarna en kultur har haft för att utvecklas har påverkat väldigt mycket. Och då har jag kommit fram till helt enkelt några saker som är skillnader i den svenska naturen och geografin jämfört med den japanska och hur det har påverkat dessa kulturer. Och då kommer jag ta upp det jag har tjatat om så mycket nu. Just att det finns inte så mycket yta att bo på i Japan. Och jag tror ju att det är därför som det har blivit ett sådant grupptänk. I att det är helt enkelt, man tänker som grupp. Vad är bäst för gruppen istället för vad är bäst för individen? I Sverige anser jag att det är inget grupptänk bland oss. Vi ser inte oss själva som folket Sverige. Vi ser oss själva som individer. Vi tänker mer som individer. Som att vi kastar skräpet på gatan och tänker, det påverkar inte mig. Men Japan gör inte så, utan de tar med sig skräpet hem och slänger det, så jag nämnt innan. Jag tror detta har med naturen att göra. Jag tror att anledningen till att Sverige tänker mycket mer som individer och på ett sätt inte, vi bryr oss inte riktigt om varandra på det sättet. Det är lite så länge du gör vad du vill, så länge du inte påverkar mig. I Japan så påverkar du alla ändå, för du är så nära, ni är så nära in på varandra, de är så nära in på varandra hela tiden på grund av att det finns så lite yta att bo på här i landet. I Sverige har vi väldigt mycket yta att bo på. Det är väldigt mycket stora vidder att springa runt på. Och därför tror jag, så vi har alltid kunnat ha vår egen yta som kultur. Vi har alltid kunnat dra oss undan någonstans och åka iväg någonstans ut på landet på sommaren ifall vi inte vill ha med andra människor att göra. Så vi har alltid haft den här platsen att åka undan till själva när vi inte känner att vi vill bli påverkade av andra. Och jag tror därför att det är mer det här individtänket och att man får göra som man vill så länge man inte påverkar andra. För att vi kan befinna oss i situationer där vi inte blir påverkade av andra människor. Medan japanerna alltid är på platser där de blir påverkade av andra människor. Och detta kommer ju från hur förutsättningarna av naturen i landet är. Och jag tror att det har påverkat båda kulturer väldigt mycket. Så jag tror helt enkelt att anledningen till att den japanska kulturen är grupptänk är att det påverkar alltid varandra. Så det blir väldigt viktigt, för påverkar du någon annan betyder det att någon annan kommer påverka dig. I Sverige så har vi lite valet på om vi kommer påverka andra eller inte med våra handlingar. Och jag tror det här med att just att vi har ytan att dra oss undan från andra människor, har gjort att vi också har en större känsla över att det här är min privata sfär och den är viktig för mig. Så jag bryr mig inte riktigt så länge du inte är inne på den här privata sfären och påverkar den. Eller påverkar mitt sätt att leva i min privata sfär. Och det tror jag är det tror jag helt enkelt är anledningarna till de två skillnader här i den japanska och svenska kulturen. Grupptänk istället för individtänk.